Ah, de har satt fast den stora pinnen, så vi borde vara okej med att taxa framåt. Ända att jag ska se den där summen från cockpiten egentligen. Yeah, don't. Dude and ready! Stand by! Det är lite snällare idag. Beep! Klaffar upp. Jag vet inte ens varför jag bryr mig om att fälla ner klaffarna med tanke på att jag fäller upp dem sekunden efter vi lämnat däcket. Lift. Och fart. Det är det som för planet upp i luften. Lift! Lift! Grattis till den som förstår den. Lyftkraft och fart. Jag sa lyftkraft. Det är det som lyfter planet upp i luften. Lyft! Lyft! Bogey bäring 2-1-ish. 40-60 miles. 65 miles, 22 000 fot. Repetera Devil 3. Devil 3 är 10 miles utan att få en Overlord. Det är uppfattat. Målet är en La Combatant som ligger nu ett par kilometer norr om den norra plattformen. IFF skulle säga att det är civilt. Ser ut att vara hot. Okej, då ser jag ingen poäng i att ändra vår fart. Ja, lilla TV:n visar att det är civilt flyg. Shuruk kvitterar. Jag tycker mig se större flygplan med åtminstone 2 eller 4 motorer. Vi får kvittera det där som civilt i brist på mer information. Verkar inte som de bombarna var armerade, va? Det kan vara tankflygplan också, jag tycker mig se någonting som ser ut som en Grouch. Skater, min radio blir utslagen. Vilken radio Airfix på 251? Det var min FM. Shuruk kvitterar, vi har profil 747 på honom. Jag vänder om och vi går på sekundakurs. Jag vet inte mycket men ser det ut att kunna vara en Phantom. Shuruk kvitterar. Det där ser ut att vara Phantom, ja. Jag skulle bedöma... Shuro bedömer hotet som Phantom. Vi går in och tar en närmare titt, ser om de har last. Vi går in lite långsamt bakifrån den här gången. Ser om vi kan göra det här utan att skrämma dem. Ja, jag rapporterar på radio. Pontiac 1 har hittat Phantoms. Vi går in lite lugnt bakom för att inspektera ifall de har last.
Jag tycker mig se drop tank i alla fall, eller någonting i det stuket. Jag kriterar drop tanks, men det är väl mer eller mindre standard för Phantoms. Jag tycker jag såg Heater Els, han börjar manövrera och fackla. Remsor, remsor, remsor! Declare hostile, declare hostile! Fox 2! Han föll, han kom undan. Nu går och anfaller igen. Okej, nu är det ditt. Bakom oss, stiger högt. Här kommer in kontrakurs. Spana och se om han var ensam. Vi har en som håller på att flyga in motsatt håll, fast bakom oss nu. Jag ser två av dem. Det var han jag rapporterade in. Jag ser den andra nu. Framför oss, klockan två. Jag ser dem. Jag har honom. Sätt en heater igen. Sätt en heater igen. Bara sätta. Där, jag har honom. Fox 2. Två stycken bakom där, oss, två stycken där. Bakom oss. Gå in lågt och bort från den här fighten. Phantoms blir fientliga, vi har skjutit ner den, men de skjuter mot oss. Där, klockan 12, jag har honom. Eller i alla fall agerar väldigt hotfullt. Snälla, lås på den jäveln, fan också. Second Phantom. Splash. Bra. Vilken väg är hemåt? Det får du byta över till fucking tacken för, vänta lite här nu. Bara flyg söder. Vi har en bakom, vi har en bakom. Jag vet, jag försöker få, jag hade tänkt att vi skulle försöka få tillräckligt mycket fart för att bara bli av med skiten. Vill ha en rak kurs för det. Jag har ingen aning om vilken kurs jag flyger nu. Det där är rakt mot Iran. Vi flyger åt andra hållet helt enkelt. Flygbäring 180. Bäring 180. Jag har söder i huvudet. Annars bäring 242 om vi ska tillbaka till carrier. Okej, 242 uppfattat. Just nu så har vi nämligen bränt jävligt mycket bränsle. Det är det som är min primary concern. Det är sant. Men det har förhoppningsvis också de gjort. Kan du fälla våra bags förresten? Bags ute. Tack så mycket. Jag ser ingenting bakom oss i alla fall. Ja, min spegel och att titta bakåt ger mig inte särskilt mycket annat än de två fallskärmshopparna. Yes, jag ser... Devil Flight, Lucy Flight. Klockan tre, vad är det? Finns ni i närheten av oss, eller? Hör inte det. Klockan tre, ointligt. Klockan tre, okänt flyg. Jag tittar på dem, han är rakt klockan tre. Vi har en ganska stor grupp med... Klockan fyra nu. ...båtar på väg till vår position, jag ser eran waypoint 4. Kvitterar, jag ska skicka några i level 3. Det där är en tredje Phantom, men jag kan inte se en fjärde. Profil registreras som Phantom. Ja. Jag har Sparrows redo om du vill sätta en i honom. Kanske inte riktigt än. Han manövrerar. Då så, tar du en ledning. Splashen. Motmedel, en bakom! Ja, jag är motmedel här. Yes, vi har fortfarande... Jag ser inte... Jo, jag ser honom. Han, vi har inte bränsle till det här.
Bensin är på 3000. 14 miles, klockan 11. Och tantigt. IFF säger fientligt och TVn säger båt. Ursäkta dig, varför båt? Låser du på en båt? Jag verkar ha låst på en båt. Där, nu. Nej, har nu. Någonting som inte är en båt, någonting som flyger lågt över våran grupp. Vi går in och tar en titt. Phantom, Phantom. Det är en Phantom. Jag glömde det efter att jag stod av den när vi var på däcket. Nu är vi bakom honom så vi kan helt enkelt bara titta ser på. Men frågan är om överflygningen räknades som tillräckligt fientlig. Fällde han någonting över gruppen eller? Kunde inte se. Han är manövrerare i alla fall. Vi ska se. Kan du få TVn på dem igen så kan vi se vad han har under vingarna. För han verkar vara på väg mot ett av fraktfartygen. Han har bomber, han har bomber, han har bomber. Slänger Fox igen. Han sitter på han fällde bomber, han fällde bomber. Jag vet, jag kan inte få iväg några vapen av någon otrolig anledning. Nu vaknar mina sidewinders till liv. Fox 2. Där, jag tror vi fick honom. Splash Phantom. En Phantom lyckades fälla lite bomber någonstans här vid våra fält och vi har skjutit ner honom. Okej, Surkut, men då går jag in där rakt in och ser om jag kan få en landning av det hela. Det är helt riktigt att gå in och fucka. Repetera. Det är helt riktigt att gå in nu. Ingen hornet i världen. Sjurik steg. På väg in. Kalle Valle. Går du in rakt in eller går du vara rakt in. Det är redan på upplinad och tar. Då tänker jag att jag går in på varvet igen. Vi får se om jag botar eller inte. Jag har däcket i sikte. Sink rate's too high. För övrigt lägger sig på noll då. Efter 20. Kör du stå på däcket, jag försöker flytta mig i vägen så fort som möjligt. Från lägger mig i banan ligger just det på... Thank you, 3-Wire, and everyone's watching. Pontiac, headfast, det finns en porn som håller på att landa.
Det här är ur vägen, allt är väl. Chief, place the wheel chocks. Buster. Vem tyckte det var en bra idé att placera ett... Washington Traffic Circuit Breaker, vad säger ni? Vem tyckte det var en idé att placera en jävla oljeplattform mitt i vägen för alla motors?